Härmed överklaga Bosse Snut och John Batong den relegering vi felaktigt blev utsatta för. Jävlar. Ja, helvete. Ja, det är Bosse Snut. Va? Oj, helvete! Va? Helvete! Fan, alltså, nu är det bus på gång. Kom med här. Där är han, alltså. En jävla dörrjävel. Du tar täten, va, så går jag andra hållet, va. I helvete! Nu ska du få! I helvete! Rör mig inte! Vafan! Vafan! Helvete! Men nu blir det slut på buset för din del, din jävel. Oj, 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 oj. Bra, Bosse. Nu tog du han, min son. Ja, bra, Bosse. Ja, jävlar. Vad bra, Bosse. Håll käften, snälla.